Nej, jag skämtar inte, det står mitt namn. Alltså hörni, jag har världens briljantaste idé. Och det är att vi, eller jag har smsat Hanna nu och vi ska vara och bara träffas. Men, I got a plan. Jag skrev till henne bara, kommer nu? Och jag bara, ja, hon bara bra. Och då skrev jag, I have a plan. Mums. Hon bara, oj. Och kom ni ihåg när vi gick till det här ödehuset där Herman Funke var? Oh my god. Jag har hittat identitetskort. Nej. Nej, men det står namn. Jag ska försöka få med Hanna dit igen. Och så ska vi gå dit igen och bara kolla ifall någonting har ändrats. Eller någon, alltså om någon har varit eller någon bor där eller någonting. Hade inte det varit lite spännande? Jo, det här var skitspännande. Plus, det är storm på väg. Så det mullrar. Så, ja, det här blir nog spännande. Jag ska bara byta om till kläder. Och så okej. Okay. Alltså jag är lite skeptisk till det här. Tänk om Hanna bara nej. Fast då tvingar henne. Jag hör Oskar hela tiden. Måste ladda min telefon ifall vi dör. Nej. Jo. Psych. Ja, okej, nu ska du få höra. Mm. Nej vänta, egentligen så, fan. Kan inte du sätta på dig någonting för Oskar. Ögonen? Och jävlar Oskar nu. Mm. Där varför? Det blir jag rädd. Vi ska köra till en plats. Ska vi? Ja, det tar inte lång tid. Oj. Nu får du ha på ögonbilden. Okej, men om jag bara blundar? Nej. Men jag blundar så här, alltså jag kollar ner. Om du tar på dig luvan. Ja, och så kollar jag ner. Då får du luvan. Aj. Och så kollar jag bara ner, om jag sitter så här. Och så får du ha så här. Men jag ser ju ingenting. Och så har du så där. Okay, så, och så det är huvudet. Okay. Hoppas det är fint nu, annars så blir jag... Hoppas det är... Fint! Fint. Kommer du ihåg att vi någon gång sa att vi skulle till den här fyren där borta? Ja, men det är dit ska inte vi nu. That will never happen. Jo, kanske. Är den övergiven? Alltså, jag kommer ju känna vart vi åker. Nej. Jo. Nej. Sen nu backar vi. Nu kommer vi åka tillbaka. Du får sitta ner. Jag ska dunka musik så du bara inte känner upp. Nu kommer jag ta så här en... Nu, den här låten får liksom vara... Den är copyright free. Okej, okay, hallå. Ja. Åh, jävlar vad... Hallå, alltså du kommer fan. Hallå, vi måste göra det här när vi kommer fram. Du ska ner, vi är bättre fan. Nu ska jag fucka upp i ditt huvud så jag fuckar upp lite. Du måste hålla dig nere. Håll nere. Håll nere. Håll nere. Du vet inte vart det är du bara. Nej, du kollar ner för fan. Du kan ju kolla i sidorna. Hallå, ner för fan. Ja, alltså jag gråter. Nej, det gör du. Ja. Fan vad läskigt då. Kan du sätta mig upp? Nej, det kan du inte. Vad? Ja, för att du ska fucka upp i din hjärna. Vänta, du ska bara sen få gissa sen vart vi är. Kind of ignorant. Vad sa du? Jag är fin! Va? Jag är fin! Nej. Inte titta. Nej, men titta. Oj, är du kommer? Ja, titta där. Du får inte titta. Inte titta. Nej. Inte titta. Gud, jag är ändå spänd. Vänta, nej! Jag kollar inte. Du får inte kolla. Okej, nu. Vänta, nej, du ska inte kolla. Du ska gissa vart vi är. Vart tror du att vi är? Alltså, jag tappade bort mig vid första rondellen, men jag tror... Jag vet, vad är därför du har min smarta drag och kör runt. Kan man köra?
Oj, är det CP eller? Det står fel, oj. Nu snor jag ner din keps. Ska jag kolla eller? Nej, du ska gissa igen. Men, gissa igen! Jag har ingen aning! Jag känner mig krida på dig. Men när det är Lasse Åberg. Åberg, vad heter det? Museum Åberg. Jag vill sova! Okej, gissa en gång till, vad tror du? Ica. Okej, titta nu vart det är. Jag tänkte alltså jag höll på att dö. Det gjorde du? Ja. Vi ska besöka här igen och se vad som har hänt. Jo, det här är ett måste. Se vad som har hänt. Ja. Det har hänt någonting. Nej men, fatta om Herman Funkel ligger där. Åh. Martyr. Men jag fattar inte. Det var lite kul. Vad Kalmar kände, jag var ganska ja, nära. Ja, du sa ja. Kalmar kände först. Ja. Det är ju. Jag tänkte på det men sen bara drog jag till med två stycken för jag bara okej, okay, jag har ingen aning. Ja, nu kör vi fan. Jag är rädd. Men nej, vad jobbigt. Jag tänkte om det finns något där nere. Det där är ju någonting. Det är ju bara vatten. Nej men den där bruna, det är en soffa. Vad helvete, det är en soffa, kolla. Jag ser det. Oh my god, creepy. Ta Instagram picknick där för jag. Okej, han är väl. Manna, jag kan stanna här, ta med kameran bara. Det är ju två fåtöljer. Men det är en soffa. Alltså det åskar så mycket vi under träd. Mm. Är det vågor? Jag vet inte. Kanske ligger ett lik där. Oj vad är det här? Men varför dumpar man de här? Men det vi ser, det kanske, de kanske tror att det var en skrothög. Det här är en puck. Va? Och puckar. Det här var en smuts. Men gud. Wow! Kolla, det här är huset som vi såg där. Det är någon som har bott här. Det skulle ju varit en gammal gård där säkert, för det ligger hus här. Nu har Hanna hittat någon brunn här, jag vet fan vad hon... Hallå Hanna, jag tror inte vi ska vara under träd när det orskar och blixtrar. What the fuck? Här verkar det ha varit en stig. Ja. Upp till gården. Det finns det där, massa metallgrejer. Jag kan inte gå och kolla vad det är. Här, tar med den här. Den är få. Massa tunnor. What is that? Det är någon slags, vi måste gå längre, vi måste gå dit. Det ser ut som... Jo! För det är någonting, det ser ut som en slags, det är inte brygga men liksom någonting sånt. Oh Anna, vi går mot huset nu. Nej. Jo. Men alltså det var en brygga där, tänk om vi hittar värsta badstället. Anna kom. Nej. Ja, tänk om den slår ner här, då är vi död. Jag måste se vad det där är. Jag är nyfiken nu. Opp. Där fastnade jag i trädet. Och nu kom trädet ner. Nej, alltså en pinne har fastnat. Det där med att du inte ska gå dit. Men vad? Hur gick det här till? Så. Oh, här var alla grejer. Oh, alltså det där är typ en bänk. Oh. Där är ju någon slags bänk. Åh, mycket mygg. Lite läskigt att gå här. Hallonbuskar! Det där, vad är det där? Oh. Gud vad läskigt. Kolla hur det finns där. Jag vill se här med funkeffan. Oh my god! Det lät som något var i vattnet. Ja men det låter som att någon liksom... Något dunkar mot vattnet. Just, är det ett lik? Det är typ en... Jag vet inte. Vadå? Vad är det? Va? Jag vet inte, hörde ni där? Vad är det för något? Såg du något eller? Vad är det för något? Men hör du inte, alltså mitt hjärta? Ja, det var därför jag sa det innan. Det låter som att det ligger lite som det ligger och dunkar. Gud, sluta.
Nej, men det är de där plattorna där. Det är såna tunnor typ. Är du säker? Ja. Alltså jag fick hjärtattack. Det är kusten i plats. Oh my god. Men det lät så... Det låter ju som någon i vattnet. Ja. Här. Vad fan är det här? Det ser ut som ett kors. Vad är det här för burkar? Vad är det i de här? Nej. Det är svampar. Jag vet inte. Har du det som svampar? Ja, det är svamp. Det här är min skattsörjning. Men gud, det är skitmycket. Kolla där. Men gud. Nej, jag skämtar inte. Det står mitt namn. What the fuck? Tänk om det skulle vara ditt datum också. Då hade det varit läskigt. Nej, vänta. Men det ligger någon begrav. Som heter Linus. Mm, som dog 2017 eller 2001. Jag vet inte hur man läste det. 17 mars. 17 april 2001. Jag föddes 2001. Ja. Oj, vad creepy. Ja. Fast då är frågan om det är... Ja. Nej, vad? Fy fan. Det här tycker jag är lite läskigt. Det står mitt namn på en fack. Alltså jag är rädd. Nej, men nu går vi uppåt mot dit. Nej, men det där gjorde mig jätteobekväm. Ja. Men kolla där, det var mycket flackor där. Ja. Ja, nu är vi tillbaka. Det har ramlat ett träd här sen vi var sist. Det här trädet var inte här. Visst var inte det? Okej, nu ska vi gå in. Alltså det luktar gammalt till mig, what the fuck. Akta brännästerna här. Men gud. Va? Åh för fan. Såg du? Åh jävlar, gud, mitt hjärta hoppade till i 180. Alltså Oskar, jag ska ju... Fitta, mitt hjärta hoppade 180. Åh jävlar. Vad har du? Fåglar. Jag tror jag brände mitt fram. Men du har ju långbyxor. Ja. Den där känner inte jag igen. Kommer. Den där var öppen. Stängd förra gången. Gud, då kollade du den. Nej. Ska vi kolla lite nu? Oj! Fy fan. Här var deras dass. Oj, det är två stolar där. Och jag har säkert jättemycket fästningar på mig. Omkring. Alltså storm is on the way. Ja, nu går vi in. Jag är rädd att bli nedslagen av blixten. Okej, det är i alla fall människor där så vi kan klara oss ifall vi behöver hjälp. Alltså den här känner inte... Vad är det? Gud, jag såg din spegelbild. Jag blev rädd för att du blev rädd. Den där stenen var inte heller där. Nej. Alltså Hanna, du får fan föra mig in nu. Men jag går precis efter dig. Du vet den här, det här blå rummet? Ja. Den dörren var ju stängd. Jag kommer inte ihåg det. Kom. Alltså. Den är öppen.
Det såg inte ut så här när vi kom. Ja, bilden är kvar, men det här tog inte jag upp. Det ser ut som om man sover här. Jag kommer inte att se vad det var som bodde. Hallå? Ja! Du är inte dunk, alltså jag skojar i. Han är fin. Jag har fått upp den. Nej!